Bästa lyssnare, under den här tiden på året brukar vi i församlingen vara vana att hålla andakter på äldreboendena i vår församling, både i Vöråråve och Maxmo. Och det kan inte vi göra det här året. Och vi vill på det här sättet istället skicka en hälsning, i synnerhet till er som bor på äldreboendena, men också till er som är 70 plus och sitter där hemma. Men det betyder inte att ni andra ska stänga av, utan ni är förstås välkomna också att lyssna. Och den här andakten har vi utformat på det sättet härifrån Orvais, Kristoffer och jag. På det sättet att vi tänker på Jesu 7 ord på korset. Och Kristoffer kommer att sjunga Runebergs psalm, psalm nummer 75, som också handlar om det här samma. Och när vi lyssnar till det här Jesu 7 ord, så är det ju samtidigt att vi får en inblick i Jesu hjärta, också i hur han tänkte. Och det, han har inte ändrat, han är likadan idag. Det första ordet, eller den första meningen som Jesus sa där på korset, var den här: Fader, förlåt dem, ty de vet inte vad de gör. Och då kan vi se på den här tavlan här i Orvais, den här alta tavlan. Och den föreställer ju Jesus på korset. Och runt korset finns rövarna. Och på den här tavlan så är det ju framställda med spjut, långa, långa spjut. De har svärd och de har också hjälmar och så vidare. Och det här påminner oss om den här makten som de hade. Och som de också utnyttjade. De tog för sig av våld. De tog för sig av otrevligheter. Och så vidare. Och Jesus, när han fick uppleva allt det här hån och slag och så vidare, så kunde han ju ha protesterat. Och sagt att jag vill inte vara med. Vad ni är hemska. Men det gjorde han inte. Utan istället så tänkte han på dem runt omkring sig. Också de här rövarna. Också de här soldaterna. Och han praktiserade själv det han tidigare hade sagt. Älska era fiender och be för dem som förföljer er. Och vi kunde tänka så där att vi behöver också, eller Jesus kan lära oss att älska och förlåta också dem som vi har svårt med. Och överhuvudtaget att tänka på andra än oss själva. Meningen som Jesus sa på korset var ord av omsorg och kärlek. Han sa så här till sin mor: Kvinna, se din son. Och då pekar han på Johannes, en av lärjungarna. Och sen sa han till Johannes och pekar på Maria: Se din mor. Vid det här tillfället så kan vi tänka oss att Maria, alltså Jesu mor, redan var änka. Och enligt judisk sed skulle den äldste sonen i familjen ta hand om sin mor. Och det gjorde också Jesus. Han tänkte hur det skulle gå för Maria
och han hade omsorg om att Johannes skulle ta hand om henne. Och läser vi kyrkohistorien så läser vi där bland annat om att i ett senare skede, när Johannes var kyrkoherde i Efesus, så var också Maria med där i församlingen. Det här var alltså ett ord av kärlek, omsorg, praktisk omsorg. Och detsamma visar också Jesus till en av rövarna på korset. De var ju två, den ena hånade Jesus och stämde in i den här allmänna kören den här dagen mot Jesus. Men den andra, han var annorlunda. Han var förtvivlad. Och i elfte timmen, kanske med de sista krafterna han hade, så bad han en bön till Jesus. Han bad om att bli ihågkommen. Och då svarade Jesus honom så här: idag ska du vara med mig i paradiset. Och tänka sig, han som inte var värd att få leva kvar på jorden, han passar ändå himlen. För Jesus skull och genom tro på honom. Och detsamma det gäller än idag för varje förtvivlad människa som ångrar kanske någonting i sitt liv och som är nedtyngd av kanske ånger och mycket annat. Den människan som ber om förlåtelse får också det. Jesus ropar på korset var den här: min Gud, varför har du övergivit mig? Om vi tänker på hur det var där på långfredagen med de här tre korsen, så kanske vi vill se det på det sättet att det strålar från det här mellersta korset och det var mörkt där omkring. De här andra som hade gjort mycket illa och soldaten och så vidare. Men egentligen var det ju precis tvärtom, på det sättet att allt mörker, allt synd, allt elände var vid den här stunden koncentrerat vid det ena korset, det mittersta korset. Och det var ju faktiskt så att allting blev mörkt där på långfredagen. Och varför blev det mörkt? Jo, därför att Jesus blev straffad för våra synder. Han blev för en stund övergiven av Gud själv. Åtminstone kändes det så för honom. Min Gud, varför har du övergivit mig? Och i vårt ställe fick Jesus känna hur det är att vara utanför, till och med för en stund utanför Guds barmhärtighet. Han fick ta på sig Guds vrede. Och han led våra synders straff. Och de här orden påminner oss om att Jesus dog, blev övergiven av Gud för en stund där på korset. Och han sa också, som det följande ordet, jag törstar. Och Jesus han blev erbjuden vin med galla, men han ville inte dricka det. Och på den tiden var det här ett sånt här bedövningsmedel som man gav till de som blev korsfästa för att de liksom inte skulle känna den här smärtan. Men fastän Jesus var törstig ville han inte dricka det här bedövningsmedlet. Därför att han ville vara vid fullt medvetande också under sina sista timmar. Hans fjärde ord oss lära kan.
Jesu två sista ord är ord om seger. Det näst sista ordet, där säger han så här: det är fullbordat. Jesus hade fullgjort den uppgift som Gud Fadern hade gett honom. Allt var vunnet just i den stund när allting verkade vara slut och över. Men då vann han sin största seger. Och det betyder att Jesu ord förebådar uppståndelsen. Jesu fullkomliga försoningsdöd ger oss människor frälsningsvisshet och segerkraft. Genom Jesus kan också du och jag vinna. Vinna över synden, döden och djävulen. Och vi får stämma in i orden kring korset som människor sa när de sett att Jesus dog. Sannerligen, denne var Guds son. De sa de här orden av rädsla när jorden skälvde och det mörknade. Men vi får säga dessa ord med glädje, tacksamhet och tro. Sannerligen är Guds son fylld av kärlek. Han har lidit för vår skull, för att också vi genom honom ska segra. Han skönde ut så fullt av frid, det vill vi i vår sista strid med våra suckar blanda. I dina händer, Fader, blid, jag lämnar nu min ande. Jesu sista ord var det här: Fader, i dina händer överlämnar jag min ande. Med samma ord på läpparna dog också den första kristna martyren, Stefanus. Med samma ord i samma trygghet har också många efter dem fått dra sitt sista andetag. Och därför kan vi också säga så här, be en sån här bön: Herre, hjälp oss alla att i vår dödsstund kunna överlämna vår ande i dina trofasta och barmhärtiga händer. Han var föraktad och övergiven av människor, en smärtornas man och förtrogen med lidande. Han var som en som man skyller ansiktet för, så föraktad att vi inte respekterade honom. Men det var våra sjukdomar han bar, våra smärtor tog han på sig, medan vi såg honom som hemsökt, slagen av Gud och pinad. Han blev genomborrad för våra brott, slagen för våra synder. Straffet blev lagt på honom för att vi skulle få frid, och genom hans sår är vi helade. Korset restes förvärt, förlorat.
Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen.